Hej, välkomna grabbar och flickor. För nu ska vi faktiskt kolla på en vi ska inte kolla på någonting. Vi ska läsa kommentarer. Det här är Felix läser kommentarer 4. Okej, okay, Felix ser ut som båten Elias. Och vad fan är båten Elias och någonting? Ja, det är från Fajitas marmelad. Fajitas marmelad. Vilket skabb från Deadheads. Jag har en paseriska. Du har fint hår. Okej, okay, men vad tog du med den här kommentaren? Felix lät en kommentar. Du har fint hår du. Mitt hår luktar faktiskt ganska gott. Det luktar balsam. Jag använder sån här balsam ifrån Schweppes. Jag trodde det var balsam, men det kanske stod ballonger. Emil trogen. Jag tror han är helt trogen. Akta er inte. Akta er så inte staten kommer att ta er nu. Vart kom det här ifrån? Vad ska de ta oss för? Han gjorde en Vem fan är Hitler-video. Han gjorde en låt. Han började klappa katter och böjde framåt framför en ekpark. Förmodligen därför kommer staten att ta er. Ansöbar för att du smaskar som en gris. Ansöbar för att du smaskar. Fuck you, Jakob. Lalucka. Om man flyttar ett K i ditt namn, eller flyttar U, kommer det heta Lallkuka. Ägd. H. H. Ricke och Kricke skrev så här. Alltså ni förstår inte min sorg efter detta verkligen. Jag var tvungen att skita på golvet i duschen. Men jag samtidigt tyckte på en pinne i röven. Och satte på kallt vatten och grät. Så offentligt var jag. Vad fan drev dig till det här? Alltså vadå? Yeah. För... Du kunde bara gråta. Det hjälper. Skolverkets skolvideo. Klipp dig i din klena bög. Det är bara lite vatten. Va? Nej, jag fattar nu. Bajskorv. Gud, det borde bli en grej nu. Såhär, så Trump står och pratar så bara. Vänta nu, jag fattar nu. Bajskorv. Kasper Stenholm. Legenden säger Felix bajsar sen hårt som dog. Och många, vad många inte vet är dag och... Då åker Felix bajs runt i röranslutningen. Åker upp i folks toaletter. Och pämmer ner på sin katt. Kanel på alla statuer. Så känner du att det luktar bajs med hunden. Så sitter du... Jag älskar den här storyn. Kasper är en fantastisk människa. Ja, jag älskar Kasper. Alltså han har sluta följa mig på Instagram. Fuck you. Är du en moppepojke från One Cool Cat 141? Jag har ju moppemustasch. Matkoma. Hej matkoma. Min fasta var så blyg att de bara finns på toaletten. 50 nyanser av vägglas. Är du från din gamla lägenhet förmodligen? Kolla han bara, vadå, ni har vägglas förmodligen. Varför har du så stora papiller? Har du sett vad kanalen heter, Dragkatt? Ja, 42073, alla blasigt, men ganja man. Du har jävligt stora papiller. Men tack för att ni kollade Felix läser kommentarer 4. Det var liksom en video som ni såg nu. Om ni har sett klart den, alltså. Om ni har sett den nu, så likea den här videon. Let's get 1000 likes. Åh, inte clickbait.